En liten titel. Jag vill härmed berätta om en släkting till mig som blev ställd inför rätta. Men vad rätt vet jag ej. Hon var något till åren, både gammal och fet. Cellulite på låren, men vad hindrar väl det? För med sitt treviga sätt och med blicken kokett stod man sig ganska slätt, fast hon fyllt 61. För när hon leker titt-tut, då tittar puttarna ut som de jämt gjort förut när de pekar rakt ut. Nu var det så att hon mötte en som var predikant. Ett dilemma tillstötte som var rätt så genant. Nu var gudsmannens syfte blott att hedra Guds hus. Men när blicken han lyfte mot släktingens blus. För när hon leker titt ut, då tittar tuttarna ut som de jämt gjort ut när de pekar rakt ut. Och med så trevliga sätt då med blicken kokett såg man sig ganska slätt, fast hon fyllt 61. Fast en brottet var inget, bara gammaldags skärm, blev hon ställd inför tinget av morgondagens arm. För att rättvisa skipa lyfte domaren sin blick, och han ser i en glipa stor betydelse fick. För när hon leker titt ut, då tittar tuntarna ut som de jämt gjort ut när de pekar rakt ut. Och med sitt trevliga sätt och med blicken kokett stod man sig ganska slätt, fast hon fyllt 61. Vore rättens gudinna lika blind som man sagt, ja då borde rätten försvinna och dess gudomliga makt. Och skulle människan fördömas, det blev fel, eller hur? I den makt som kan gömmas i en givmild natur. För när hon ropar, när hon leker titt ut, då tittar tuttarna ut som de jämt gjort förut när de pekar rakt ut. Och med sin trevliga sätt och med blicken kokett stod man sig ganska slätt, fast hon fyllt 61.